Åh, titta! Jag har fått Lego minifigurer. Det blir kul. Tur att jag har en sax här. Nu ska vi öppna här och se. Vad kan det vara? Hoppas det är någon kul som jag inte har redan. Vad är detta? Den har jag inte. En kropp så. Det här vet jag inte vad det är. Ska det vara till fötterna? Jag får se om han är med här på den här figuren här, så man ser hur han ser ut. Jaha, han och han. Det är ju en ballerina. Ja, så där roligt. Men det ska väl gå att bygga ihop. En ballerina. Undrar om det är någon av Aston och Melvin som gillar en ballerina. Så, de här håret är ofta svårt att få på. Jag får inte på det. Där. Och så ställer vi den där. Så där ja, klart. Nu har vi ballerina som kan dansa här. Du, kan göra piruetter. Hoho, haha.